Det var så jävla roligt. Jag slänger min. Ska du slänga den där? Ska jag annars göra vad den listar ut? Du kan ju spara den så att du kan köpa en ny. Med vilka pengar? Gör man som någon annan då? Jag kan inte hitta dem. Hon filmar. Nej, där ser man Gabriel och vart i... Ja, Jag vet inte. Vad fan? Jag skulle göra det. Säg vad jag ska göra. Ja, exakt. Säg. Jag filmar alla. Jag vill slå på det här. Det var de som ville komma hit.